Og det skjedde i vattnet. Samma som innan. Så du? Det är samma gäng som innan. Ja. Yeah. M4 där. Eller det är du som är där? Ja, jag är där också. Okej. Okay. Jag hoppar ner i vattnet också. Så. De kommer aldrig hoppa ner i vattnet va? Nej, vi vill nog inte ha dem där nere då. Om det inte är väldigt lång distans. Nu kommer han ner i vattnet. Okej. Okay. Ja, de kör mot mig. Jag måste upp. Kommer du upp någonstans? Jag vet inte. Ja, det gör jag. Ja, bra. Han är sådär mig. Jag måste upp och borta. Jag drar ner i vattnet snart också. Jag är med. Ja, de kör mot dig, tror jag. Ska ställa mig och skjuta med det här vattnet vid strandkanten så jag kan gå upp om det är ett problem. Jävlar. Ja, de jagar mig. Eller? Ja. Jag ser dem inte just nu. Ja, men precis bredvid. Det är en som är uppe på stenen. Där. På din smär. Sida. Ah. Ja, det är vattnet. Okej. Okay. Jag får ändå högt upp. Ja, han går upp där nu. Var ska han? Måste vara i vattnet eller? Ja, han är precis där. Han går upp oss nu. På samma ställe som den andra. Okej. Okay. Jag är på en borg här. Ja, jag slår upp nu. De kommer ut alla tre. Jag har en hos mig. Ja. De andra är på väg mot öster. Okej, okay. Ja, där då. Jag är uppe nu. Ta skurmen igen. Ja, du kanske kan få han i ryggen nu. Just. Ja, där kör du iväg lite. Det är de som har antat det. Ja. Jag har en bit bakom. Oj, shit, okej. Okay. Jag undrar om jag kan dra en hajten förbi eller något. Jag försöker. Nej, jag är precis bakom honom. Bjässar du? Jag försöker springa runt med mitt. Se till så att någon vänder mot dig. Okej. Okay. Ska jag med träffat ganska mycket. Det är ett sjukt vad han träffar mig. Kassa stats. Jag är inte jättebra här. Vi vill backa lite. Vi vill dasha iväg då. Skulle vilja resta lite. Är du okej? Ja, jag är okej. Jag har dem efter mig med. Vi kan sätta dem och resta snabbt. Jag gör det. En mikrorest är alltid bra, tycker jag. Jag kör lite hype om det där. Ajajaj. Ska jag komma? Nej, okay. kör. Jag drar långt. Nej, men sätter dem och resta lite. Aj, fuck vad nära de är.
mountade dra från någon borg så när jag ser inte skärmen. Skärmen är jag precis bakom skärmen. Bra. Kajta den Tom. Du slåss mot skrämmar. Mm. Fy fan, han dödade mig. Oh, han är så låg. Han dör. Nej, han dör. Ja, han dör också. Vi dör bara två. Okej, okay. Jag ska försöka skynda mig till dig. Mm. Jag är inte jättebra med stats. Men... Fy fan asså. Jävla salve. Är du som Trasva? Mm. Är någon som är nära här? Är de bakom dig eller? Ja, de är bakom mig. Jag är där sen. Ja, nice. Jag är uppe på... Ja, du ser mig. Jag är precis ovanför. Åh, de kommer. Ja, de är nära. Du hinner inte va? Fick du den? Ja. Nej, han får också det. Alltså ryggar är ganska lågt. Yes, fick skrämmen, yes. Ja. Han är lågt upp. Ta den. Jag måste, jag försöker gå på skräm. Jag vet inte vart han är riktigt. Jag backar lite då. Mm, jag är på skräm. Nice. Skräm det. Bra. Har du fortfarande full plätt efter det eller? Ja. Han springer tillbaka nu. Ja, min full plätt, eller min var det utstattad. Okej. Okay. Så den andra kommer nu. Jag kommer. Jag måste chill ut. Full plätt var den är väldigt lång. Eller inte fullplayt utan den andra. Ett skott på mig. Han är död. Jag vill bara trushat av honom, han kan inte ha så mycket stats. Ja. Nice. Han bara.